Efter 8 år tillsammans så gick ju Justin Bieber och Selena Gomez skilda vägar 2018. Och bara 2 månader senare så förlovade Justin sig tillsammans med Hailey Bieber. Och nu har det blossat upp massa spekulationer om det här paret. Vad är det som sägs, Annie? Ja, alltså det har väl varit drama mellan de två tjejerna egentligen ända sedan förlovningen hände. Men nu så har de här ryktena verkligen tagit fart på riktigt efter att det påståtts att Kylie Jenner och Hailey Bieber har gjort narr av Selena Gomez ögonbryn. Och nu så har ju fansen börjat gräva i det här triangeldramat rejält och även hittat något typ av bevis på att Hailey Bieber kopierar Selena Gomez. Ja, i flera gamla intervjuer så har fans hittat exempel på när Hailey säger exakt samma sak som Selena har sagt i en annan intervju tidigare, men också att hon skulle ha kopierat outfits. Ja, och det senaste i hela dramat, det var väl när Justin Bieber nu i helgen la upp en bildsnurra på Instagram. För där så finns det nämligen en bild där han har dragit upp ärmen på sin tröja och visar sin Selena Gomez-tatuering. Och han ser även väldigt glad ut på nästan alla bilder förutom den med Hailey där han nästan ser lite besvärad ut. Och det här har ju fått kommentarsfältet att gå loss och menar att han vet någonting och han försöker berätta någonting för oss. Men vad tänker ni om hela det här dramat? Nu har Drag Race Sverige satt igång och reaktionerna har inte låtit vänta på sig. Annie, vad säger folk? Ja, tittarna har reagerat på att det svenska Drag Race inte riktigt håller måttet mot det amerikanska originalet. Och det man har reagerat på är väl olikheterna mellan de olika drag queensen. Vissa är ju redan kända och erfarna medan andra är nybörjare. Och den drag queen som klarar uppdragen, utmaningarna och tävlingarna bäst, den vinner ju dels 100 000 kronor, men också möjligheten att få uppträda på Allsång på Skansen. Ja, och det kan ju verka vara en blygsam vinst om man jämför med USA, där vinnaren går hem med 1 miljon kronor. Men enligt programledaren Robert Fuchs så är deltagarna inte besvikna över det här och menar på att det är ju ett sätt för dem att slå igenom. Och vi får inte heller glömma att det faktiskt är public service som står bakom programmet. Underklädesföretaget Victoria's Secret, de ska börja med sina omtalade fashion shows igen. Där många supermodeller har gått. Men Annie, varför la de ner den här showen förut? Ja, det var 2019 som underklädesjätten meddelade att de kommer lägga ner showen. Och det här var efter att de har fått ta emot väldigt mycket kritik under flera år. För att det inte har varit tillräckligt inkluderande. I en intervju så sa nämligen marknadschefen också att kurviga eller transsexuella personer, de får inte vara med i showen. Men hur kommer showen att se ut nu då? Ja, en talesperson för företaget har gått ut och sagt att de har nya riktlinjer och uppdrag som ska stärka kvinnor. Och därför så kommer det finnas fler modeller i olika storlekar, åldrar, funktionsvariationer och identiteter. Men vi får se hur det hela kommer ta sig emot av publiken.